Crash Team Rumble är ett spel som väcker frågor. Eller specifikt så väcker det en fråga. Vem är det här för? För att vara tydlig, jag säger inte att spelet är dåligt. Det är det inte. Det är ärligt talat ganska skoj. Det för tillräckligt många nya idéer till bordet för att ur ett rent speltekniskt perspektiv motivera sin existens. Men jag förstår bara inte vem publiken är. Vem är det så ni tror kommer köpa live service Crash Bandicoot? Å ena sidan är marknaden uppenbar. Barn. Yngre spelare. Det är ett mer barnanpassat alternativ till de stora online-skjutarna. Vill du inte att din 8-åring sitter och smäller av headshots i Fortnite, då är Crash Team Rumble ganska perfekt. Det faller in i lite samma kategori som Splatoon eller Plants vs. Zombies Garden Warfare. Men är det någon under 30 som bryr sig överhuvudtaget om Crash Bandicoot? Remaken sålde ganska bra, men det måste väl till 90% ha varit nostalgiköp. Crash 4 från 2020 sålde fortfarande helt okej, men inte lika mycket som remaken, vilket tyder på att efterfrågan på nytt Crash-content är ganska låg. Jag kan inte säga att det här kommer vara en tjänst som lever särskilt många år. Men okej, till själva spelet. Crash Team Rumble är ett lagbaserat multiplayer-spel utvecklat av studion Toys for Bob, en studio som kan sina PlayStation-klassiker. De låg bakom den fantastiska remaken av Spyro-trilogin och mer relevant jobbade de på den tidigare nämnda remaken av Crash Bandicoot-trilogin och utvecklade Crash Bandicoot 4. De fick båda ganska bra recensioner, men jag är åsikten att Crash på ett grundläggande plan inte riktigt håller, och även en modern remake kommer dras med det faktum att det är en ganska utdaterad typ av 3D-plattformare. Men Team Rumble är som sagt inte en 3D-plattformare utan ett multiplayer-spel. Jag antar att det fortfarande på något plan är en 3D-plattformare, och ni förstår vad jag menar. Två lag med 4 spelare i varje tävlar om vem som snabbast kan samla ihop Wumpa-frukter, som jag framöver bara kommer kalla för äpplen, för de ser ut som äpplen. Väldigt rätt fram, samla äpplen och stoppa motståndaren från att samla äpplen. Ja, och så allt det här. Det är faktiskt inte så mycket att hålla reda på som det känns i tutorialen. Relics är väl kanske det klurigaste att komma in i, men det går ändå ganska fort. Det hela underlättas av att alla karaktärer är sorterade i 3 huvudsakliga klasser. De som samlar äpplen, de som söker stoppa motståndarna från att samla äpplen och en tredje grupp som fuckar runt och försöker ordna lagbonusar. Alla karaktärer kan såklart göra allt, men vill man komma någon vart så är det en bra idé att spela till karaktärernas styrkor. Och ja, jag har absolut inte tråkigt när jag spelar. Ibland känns karaktärerna lite väl långsamma och en del attacker är antingen ganska mjäkiga och eller inte helt responsiva. Men på det stora hela så funkar alla delarna väl ihop. Man märker direkt vikten av att ha karaktärer från varje kategori i sitt lag, och alla rollerna är roliga nog för att det inte ska kännas allt för surt att behöva byta karaktär när laget blir för likriktat. 3 Crash. Det är vad vi kör på. Okej. Om någon kategori känns svagare så är det den tredje jag nämnde, den vars jobb är minst självklart. Men det kan också vara för att det är den kategorin som känns som att den är svårast att riktigt komma in i. Enemy team boosted. Om det här spelet lever länge nog är jag säker på att Toys for Bob kommer behöva göra några seriösa ombalanseringar. Med tanke på hur många variabler det finns kan jag inte föreställa mig att de prickat helt rätt på första försöket. Jag håller tummarna för att spelet ska bli populärt nog för det. Det känns som att det kan vara ett skojtillskott på multiplayer-marknaden. Men jag sätter inga pengar på det.